Buketten, mint i city, färska snittblommor, krukväxter och de senaste presentartiklarna hittar du hos oss. Ja, nu har vi varit med om att slänga ut julgranen. Vi har dansat ut julen på Stora torget och nyårslöftena har väl haglat lite varstans nu över nyår att nu ska vi starta ett nytt liv. Man ska antingen sluta röka, man ska sluta att dricka, men framförallt så ska man ju börja att röra på sig för att bli av med de där extra kilorna som man har lagt på sig nu under hösten. Och då är det ju intressant då, vad ska man då hitta på? Jo, naturligtvis, man kan ju gå på gym. Vi ska gå in på Friskis och Svettis här i Borås och se vad som skulle kunna passa mig här inne om jag skulle kunna tänka mig att börja här. Vi ska träffa Karin Danehammar som är verksamhetschef. Det är ju mängder av folk som ska bli bättre människor nu. Är det likadant varje år vid den här tiden att det blir full fart här på Friskis och Svettis? Ja, det är det. Januari månad är den månaden som är mest hektisk här för oss. Det är det. Ja. Mest besökande och början på året efter alla löften och julmat. Ja, det är många som ska hålla sina löften då, förstår jag. Ja, det är det. Men vi brukar försöka säga då att man ska strunta sig eller skita i sina nyårslöften och försöka lägga till en bra vana istället. Mm. Ni informerar om sånt också? Ja, självklart gör vi det. Och det är ju viktigt att man inte går ut för hårt, utan att man börjar lagom. Mm. De som då, vi säger de som kör igång här nu i januari, hur länge håller de på? Alltså, det är svårt att säga hur länge de håller på. Men vi har ju väldigt högt tryck långt fram på våren många gånger. Men sen är det så att våra medlemmar, tycker jag, inom Friskis och Svettis, de har blivit jätteträningsflitiga. Så är det ju. Sen är det alltid i början på året som det är högst tryck. Mm. Men vi ökar ju inpasseringsstatistiken väldigt mycket faktiskt förra året mot året innan till exempel. Och så. Och det beror ju på att både klart och självklart att vi har ökat medlemsantalet lite, men även att de som tränar hos oss är verkligen mer träningsflitiga. Mm. Och det är ju det, vårt mål, och det är ju jätteroligt. Vilka är det som kommer? Alla. Alla åldersgrupper? Ja, det skulle jag vilja säga. Mm. Alla åldersgrupper. Vi försöker hela tiden ha ett utbud som det ska passa alla och passa så många som möjligt. Och göra det så lätt som möjligt för så många som möjligt att kunna träna. Tänker på vad vi gör, av dagen. Liksom att man kanske ser till att det finns mer träningsmöjligheter på dagtid. Inte bara kvällstiden om man är småbarnsförälder eller barn i mellanstadieåldern när man ska skjutsa, hämta, lämna och så. Utan det ska finnas möjligheter att träna även dygnet på förmiddagar och dagar. Så. Om jag nu kommer hit då, Karin, och lite trind och runt magen då, och så säger jag bara att jag vill ha bort det här. Vad säger ni då? Ja, då är bara att sätta igång. Ja, och rycka i massa... Nej, alltså rycka i massa maskiner. Det viktigaste är att man hittar någonting som är roligt för att man ska fortsätta. Så är det. Och passar styrketräning så är det säkert så att det är styrketräning du ska börja med. Men det finns ju så många olika träningsformer idag i fråga om gruppträning. Indoor walking, spinning, gympa och alla möjliga former inom gympa och övrig gruppträning som man kan sätta part med. Ni har ju vuxit enormt Friskis och Svettis i Borås. Mm, det har vi gjort. Ja. Varför ska man komma hit? Nej, varför man ska komma hit? Man ska komma hit för att man tycker att man trivs här och känner sig välkommen och att det finns ett träningsutbud som passar. Nu är vi boråsare också. Ja. Kostar det något? Ja, det gör det. Vi tycker att vi har en attraktiv prisbild och det är ju tack vare att vi är en ideell förening och kan hålla ner priset eller ha det så billigt som möjligt för att vi är här på vår fritid, de flesta av oss. Och, lederpass och står i receptionen. Och... Ideell förening, säger du. Hur många är det? Nu har vi många som är fast anställda. Många har vi inte, men vi har ett antal som är fast anställda. Mm. Det är vi. Vi är 7 stycken och i det är det 5,7 tjänstefaktorer och även städ med i det. Så vi är väldigt få, men 215 ideella krafter som driver föreningen. Mm. Hur många medlemmar är ni? Förra året, 2010, blev vi 7539 medlemmar. Det växer ju lavinartat då. Mm, det gör det. De sista åren har vi väl inte växt lavinartat. Men sen vi flyttade in här 2004 så var vi 2600 medlemmar. Så det är klart att det har vuxit. Ja. Det började en gång som utegympa med Friskis och Svettis. Ja, det gjorde det. 1984 hade vi väl de första passen här i Stadsparken. Och sen startade de upp föreningen här på hösten.
Nu är jag ju lite nyfiken här då, Karin. Ska vi gå in och titta vad som finns här då? Ja, men självklart. Det gör vi. Gör vi det. Indoor walking står det här. Nu är det väldigt nytt det här, va? Mm, det är en ny träningsform. Vi har haft det i Borås sedan januari 2010, så det är precis ett år. Och det är en konditionsträning där man tränar i grupp, men får även med bollstabilitet och överkropp, för man tränar armarna. Man har med stavar och det är som att springa, kan man säga, på en maskin som heter walkers. De här gamla banden som man gick på då? Gamla banden finns fortfarande löpande, och det ska du se när vi kommer upp i gymmet. Där har vi ett antal. Det är det, ja. Jajamän. Så här är alltså gruppträning här? Gruppträning, konditionsträning i grupp. Ja. Väldigt bra skonsam träning, alltså det inte blir några, den blir väldigt lätt mot foten. Ja, det var indoor walking där. Nu ska vi gå in här. Här står det lilla salen här, Karin. Ja. Lilla salen. Här är ju enormt. Ja, det kan man ju tycka. Men det är våran lilla sal för gruppträning då. Ja. Här inne kör vi aerobic step, bräda, kickbox. De här träningsformerna när man behöver lite redskap. Okej. Okay. Kör vi här. Nu ser jag här, nu ligger det en massa... Mitsar. Vad heter det? Mitsar. Vad är det? Man använder det till kickbox. Man har handskar. Handskarna hänger där borta som du ser. Och mittsarna här, att man använder, man är två och två och sparar varandra och jobbar i grupp. Eller jobbar, man har andra ledare som leder en och gör olika övningar. Det kan gå hårdare till här då. Ja, visst vet jag. Nu Karin, nu har vi kommit in här i den stora, stora salen. Och bakom mig här nu så finns det någonting som jag inte gillar. Och det är när man håller på att gympa och stå och titta sig själv i spegeln. Varför har man speglar? Det finns ju lite olika anledningar till varför man har spegel. Men huvudsyftet är ändå att man ska kunna se, titta på sig själv. Att man gör rätt, har en bra hållning. Till exempel om man kör ett skivstångspass och har tunga vikter eller vikter på stängerna. Så ska man ha en bra hållning så man ser. Man kan titta att man gör rätt faktiskt. Och se hur verkligen, ja. hur ser jag ut? Hur ser jag ut? Hur den hållning har jag så att jag inte, utan jag jobbar rätt med kroppen. Ja. Och då är vissa träningsövningar, de är uppbyggda så att man ska använda speglar helt enkelt. Är det många som drar sig för att stå framför spegeln? Nej, jag tycker inte. Jag tycker det är en vanesak. Och varför vi har speglar i nästan alla salar idag, det är ju för att vi ska kunna växla. Att man inte blir låst, att man inte ska kunna ha en träningsform i en sal bara för att det inte finns speglar. Vi diskuterade i början om vi skulle behöva sätta för skynken och så när vi inte har pass som kräver speglar. Men det har inte kommit in något önskemål om det, så vi känner att de flesta accepterar det. Mm. Och lite längre bort här då, så nu är vi inne i skivstängernas värld här. Mm. Ja, det är vi. Här inne kör vi skivstångspass, även skivstångkondition som är lite kombipass kan man säga. Där man kör bra mycket styrketräning och sen har man konditionsdel också. När är det som mest här? Ja, det är ju klart mest folk alltid på eftermiddagarna då, eller tidig kväll. 5, 6 och 7 är ju de mest välbesökta passen. Hur är det på morgonen? På morgonen är det faktiskt en hel del som är någon tränare i gymmet. Lunchen har vi väldigt mycket, eller har vi gruppträning varje dag. Då är det också många som tränar faktiskt. Mm. Det är många som passar på att träna på lunchtid idag. Och det är någonting som vi jobbar med, att få ett bra utbud på lunchen för de som inte har möjlighet att gå hit på kvällen då. Mm. Tydligen har luncherna blivit länge, för en halvtimmes lunch, det hinner man inte med mycket på. Nej, det gör man ju inte, utan det är ju olika hur man vill lägga. Men en del har ju sina friskvårdstimmar och många har ju varierade arbetstider också. Så de jobbar kvällar och helger, och då har man kanske en ledig dag att passa på och gå, eller börjar eftermiddag. Mm. Det är ju jättemånga som gör det, och då passar de på att träna innan. Har ni öppet alla dagar? Mm, vi är öppet alla dagar. Måndag till torsdag 7-21.30, fredagar 10-19, lördag förmiddag och söndagar i stort sett hela dagen 11-21. Det är ju fantastiskt. Nu står jag och ser mig själv i spegeln här, och den hållningen vill jag inte ha. Vill du får du tänka på att sträcka upp dig. Går vi härifrån. Ja, nu ska vi se här, Karin. Nu ser det ut. Nu kommer vi in här. Ja, det ser ut som en klunga i Tour de France. Ja, det kan man säga. Här är våran spinningsal. Vi har 45 spinningcyklar. Jag tror att det är ungefär 25 pass i veckan med varierade intensiteter. Är inte detta ett väldigt populärt ställe att vara på, det här med spinning? Alla håller på med spinning. Spinning är poppis. Sen finns det ju andra träningsformer som man kommer in med. Nya så blir det ju alltid så att många testar nya. Mm. Men det finns alltid de som älskar spinning och går på spinning.
Och det kan vi säga redan nu, Karin, att det är oerhört jobbigt. Ja, det är jobbigt. En bra konditionsträning. Ja. Mm. Kan man med och lägga av mitt i ett pass? Jajamän. Det är ingen annan som tittar på vad du gör. Eller också skruvar av ditt motstånd. För man styr ju själv precis här som på indoor walking. Att man styr sitt motstånd själv. Och så dunkar musik där dunka, också. Dunkar musik här. En ledare som leder med musik. Och vi använder ju, det är ju en av Friskis & Svettis grejer tycker jag. Är att vi faktiskt använder musiken så mycket i våra träningspass. Och alla gör ju sina egna. Mm. Så det blir ju personligt individuellt också. Okay. Man väljer ju sin egen musik och får ju lära sig. Vi har ju gedigna ledarskapsutbildningar där man lär sig att sätta ihop sina pass och använda musik. Jaha. Ett par trappor här nu, Karin. Ha? Ett gym gick vi förbi och nu är vi inne i nästa. Ja, gymmet är det som har vuxit klart mest. Så det är det som vi har gjort de stora utbyggnaderna för egentligen. Så vi har flyttat runt i lokalerna och idag har vi då två våningar gym. Mm. 1000 kvadratmeter sammanlagt. Ser det inte riktigt likadana ut, va? Alltså det är ju ett och samma gym är det ju, men vi har ju delat upp det så man har olika. Här uppe är ju konditionsmaskiner och en del träningsmaskiner, vanliga enkla träningsmaskiner. Cirkelgym har vi längst in som vi ska titta på strax, men på första plan har vi mycket funktionell träning, fria vikter, man jobbar med bollstabilitet, mycket med bollar, pilatesbollar och så. Du, nu har de ett pass här, hur långt är det här passet? Nej, de är här för att träna alldeles själva. Aha. Här är gymmet, så här tränar man bara helt i, man kan få individuella träningsprogram, men man går bara hit. Just här i denna gymdelen kör vi inga pass. Jag tänkte på en sak här, Karin, det här skulle ju en hel familj kunna komma och träna. Jajamän, visst kan man göra det. Antingen går man hit ihop och går på olika om man är intresserad av olika träningsformer, men man kan också träna ihop. Vi satsar på det en hel del faktiskt, att man ska kunna träna ihop i gymmet här då, bland annat om man redan som 13-årig ska kunna börja träna, men tillsammans med någon förälder eller vuxen helt enkelt. Cirkelgym, det är en ledarledd träningsform i gymmet där man tränar stationer, alltså, eller olika kroppsdelar i enkla maskiner 45 sekunder på varje och förflyttar sig snabbt till nästa. Och det är en ledare som styr, man använder musik. Ja. Väldigt populärt, väldigt bra träningsform och du tränar igenom hela kroppen på ett jättetrevligt sätt och det är styrketräning. Ja, men du, kondition får du med på lite köpet med. Och då börjar man på en ställe då, ja, helt enkelt. Och så går man ett varv, liten kort vila och så kör man ett varv till. Bara så, sen är det bra eller? Ja, man har en enkel uppvärmning först och sen kör man två varv. Ett pass i veckan är till och med tre varv faktiskt och sen är det nedvärmning och stretch därefter. Det här måste vara ganska populärt. Ja, det är jättepopulärt. Och det är många som inte tycker att styrketräning, att de kan hitta det för sig själva, tycker att det är kul. Då är detta ett bra sätt att träna på styrketräning. Karin, när man är på gym och sånt där så kan man ju knappast undvika att man pratar om piller. Av alla dess slag. Och då är det inte tul och tedor vi pratar om. Nej, jag förstår, utan det är ju dopingpreparat. Ja. Vi gör allt vi kan för att förebygga att jobba mot doping. Hur gör man då? Vi är ju en idrottsförening som är jämna mellanrum, så det kallar vi ju ett Riksidrottsförbundet för att ta dopingtester. Och det gör vi flera gånger per år. För att verkligen markera att vi är emot allt vad doping är och allt vad ta otillåtna medel överhuvudtaget. Vi skriver avtal med alla våra medlemmar där det gäller, där de får skriva på att man faktiskt att vi att de skriver på att det är att de inte att vi godkänner inte att man använder det helt enkelt överhuvudtaget. Har det kommit på någon? Nej, det har vi inte gjort. Men
Man ska ju aldrig tro att ett medlemsantal på 7500 medlemmar att alla är rena, utan det gäller att jobba hela tiden regelbundet mot att visa vad vi står. Att vi är emot allt vad det heter. Vi har föreläsningar med jämna mellanrum också om doping och dess konsekvenser, för det är inte många som förstår vad man gör med sin kropp. Faktiskt om man tar de här preparaten. Men det är inte många som tänker på att man förstör livet. Nej, men man förstör livet. Det gör man. Och kanske resten av livet. Ja. Vi håller oss till vanligt grönt te. Ja, absolut. Och kanske vi brukar alltid, vi pratar bara vanlig mat. Hela tiden faktiskt. Det gör ni. Ni pratar om kost. Inte kosttillskott, utan det räcker med vanlig mat. 3 mål om dagen plus riktiga rejäla mellanmål. Det är det vi rekommenderar. Ja, det är ungefär som... Det är ungefär som vi lever då. Ja. För ditt hem, ditt företag eller som gåva till dina nära och kära. Välkommen in till oss på Buketten. Öppet alla dagar i veckan.